joggar med snabba fötter på stället och gör sedan ett hopp i 90 graders riktningsförändring. Alternera att hoppa till höger och vänster sida. Här kan även du som tränare ge signal och till exempel ropa hopp till vänster eller hopp till höger, så får spelarna hoppa på given signal. Gör en kontrollerad landning och frys en liten stund innan du går tillbaka till utgångspositionen.